Hei, mína vena. Ja, þetta nú ganska varmt og góð. Við hafa just ettet voran sista mat sem við hafa faktist. Og þetta lite, ég búf, verkligen nú. Om någon kan, eftersom det så långt till Östhammar, jag tror... Vi kan också vi går vidare och vi frågar nästa på nästa hus, men det skulle vara ändå det är ju ingen hemma antagligen, man vet inte vad som händer, men med lite havregryt och socker, det skulle vara uppfyllelse alla våra drömmar. Tack så mycket, bara en kort shot. Efter Wolfmar kan jag, vet inte, mot Östhammar kanske, mot Östhammar är det 20 kilometer kanske, gissningsvis, lite mer kanske. Tack så mycket.